litt sånn maling. Ja. Mm. Ja, skal jeg Altså, det er jo været ret enkelt, kan man sige. Men alligevel så er det jo nogle fine detaljer. Ja, ja det er der nemlig. Det er der nemlig. Altså, det er jo det er faktisk en oplevelse at kigge på hver felt, fordi der sker noget nyt. Og, altså, særligt i relation til udstillingens øvrige værk, så stikker det her ut väldigt mycket i og med at det antyder at det finns en värld utanför Danmark som er interessant. Ja. Og det er en av anledningarna til at vi liksom väldigt tidigt fastnade för det verket tror jag. Ja. Och så är det ett viktigt element som jag syns är starkt här och det är den lite humor har vi då heldigvis fått in i ja i den danske kunstnären. Ja. Och så är det alltså som du också nämner Löve den globaliseringen. Mm. Jag syns så den där måten att komponera färger och är intressant det är liksom en ny måte att tänka på. Lyserød sky. Ja, och den ingår ju en serie objekt som alla har den här samma lite grann samma struktur med det här grenverket som bär upp en energi då. Originellt och personligt. Och expressivt. Ja. Det virker som om, at hun hele tiden holder sit blik åbent og spørgende, og hun falder ikke i en grøft, hvor man går efter perfektion. Nej. Fordi noget af det, som er med til at gøre værkerne fine, det er lidt den her tilfældighed og løs hånd, hun bruger. Mm. Og så er hun bare rigtig, rigtig dygtig til glasur har været kæmpe kendskab, så det faktisk kan lykkes det her. Jeg tror vi fastnede for veldig mye med de her brosjene. Det var jo at de er så utroligt. De er liksom vel utførte, det er konsekvent. De fungerer, hver objekt er en helhet. Når man vender på dem, så er det egentlig ingen baksida. Baksidan er lika vel utført som fremsidan. Ja. Og det er vel en kvalitet som vi ibland saknade i en del andre formål. Ja, det virker stadig ædel samtidig med, at man bliver lidt i tvivl om, er det hårdt eller blødt? Mm. Er det et stykke natur? Eller... Ja, det er næsten sådan, at du lurer, det er lidt mystiske. Du lurer på, om det er keramik, eller, altså, vi klarer ikke helt at... Altså, vi bliver veldig overrasket. Ja. Ja. Det. Og det er fantastisk at røre ved. Mm. Altså, gulvet er jo altså, bare det å få den ideen og marmorere tregulv er jo helt fantastisk. Mm. Og det er veldig innovativt og også litt lekfullt med de her fergene. Litt, hva skal man si, fergene er jo kanskje litt, har liksom litt en sånn syntetisk klang, oppfatter jeg. Det er liksom ingen naturfärger riktigt, utan det finns något lite syntetiskt, lite karamellaktigt över det som bryter av på ett intressant sätt mot träets egen liksom, organiska uttryck och ådringen. Ja. Och... Alltså, vi blir ju överraskade. Vi vill ju inte, det första ögonkast vill vi inte tro det är ett trägulv kanske. Nej. Nej, jag tar ett relativt ydmygt trägulv som ett fyrträgulv som ju är ett billigt produkt. Ja. Ja. Alltså, i verkligheten något man gott kan ha lust att begära lite. Ja. Mm. Och också det här, när vi diskuterat det tidigare, vi slogs över att det är en ganska enkel kompositionsmetod. Mm. Men ändå har vi ingen av oss liksom sett något liknande tidigare utfört på det här sättet. Nästan som snitt liksom, i kompositionen. Mm. Och så de här tjocka, mera böljande, droppande formerna. Den dynamiken är ju väldigt viktig. En ting som jag syns är fin är att lege sig frem til nye erkendelser. Mm. Og det kræver, at man hele tiden er nysgerrig og søgende. Mm. Og det synes jeg, hun så sødvendig kan her. Av de her fem veldig gode arbejderne, ja. Er det svårt at vælge et. Alle har store kvaliteter. Kvaliteterne ligger på lidt olika nivåer. Ja. Men ändå tror jag att vi alla tre lite fastnade för det här verket. Då har vi en vinner. Ja, vi har en vinner. Mm. Vi har det.